Tjena mors och välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Idag ska jag göra en video. Jag är på en artikel i vad det heter. Jag ska köra tillbaka på den här tracken. Track in the air track. Jag har en luftkoll på den här tracken. Kanske ska visa. Läger. Vet ni vad det är? Volt. Men jag bakåt. Man landar på ryggen, tänker man bakåt volt och landar på fötter. Kan jag. Men jag vågar inte göra det här för jag ska inte plats. Prova. Och där, se där. Jag kör ner. Men det här kan jag. Det är there.